Portkod 1321 handlar om två ungdomar som under ett sommarlov flyttar ihop och delar på en lägenhet för deras föräldrar blir tillsammans. Och den handlar om vänskap, om svek från killar, om att hitta sig själv, om att tänja på gränser, om att liksom växa upp helt enkelt. Om att den här mellanåldern när allt är så nytt med kärlek och fester och vänskap och när man ofta är väldigt otrygg i sig själv. Och din roll, berätta om den karaktären. Ja, jag spelar en tjej som heter Steph. Och Steph, hon kan verka väldigt självsäker och tuff och hård. Men det är ju faktiskt för att hon har byggt upp en slags mur. För att hon har otroligt många sår på insidan som hon är livrädd för att någon ska se. Att hon är livrädd för att någon ska komma åt den helt enkelt. Så hon är väldigt ensam egentligen, även fast det kanske inte verkar så. Och hennes det hon strider mot, eller hennes utmaning i underserien, är att låta människor komma in, få släppa in människor i hennes liv. Det är en webbexklusiv serie. Är det någon skillnad mot en vanlig traditionell? Ja, jag vet inte riktigt. Det tycker jag inte. Det är kortare format. Avsnitten är ganska korta och ger ganska mycket. Så jag tycker att det är väldigt spännande format att de är ungefär 12 minuter och mycket händer. Man sitter verkligen på helspänd under hela avsnittet. Och det tycker jag är väldigt intressant. Det står att det är drama för ungdomar. Det är ingen för vuxna, eller? Men huvudsakligen är det för ungdomar. Jag är 18 nu och hade verkligen behövt den här serien när jag var 15, kan jag säga. Men för vuxna, absolut, jag tycker faktiskt det. För att den är så pass spännande och det är en stark historia. Och jag tror många vuxna, jag tror att det är bra för dem att se den för att hitta tillbaka till hur det var. Att faktiskt hur jobbigt det kan vara att vara tonåring och vara i den åldern. Så det tycker jag absolut. Till sist, har du något annat på gång? Just nu ska jag faktiskt åka till Indien i nästan 2 månader och volontära på ett barnhem. Så jag är väldigt taggad på det. Men sen får man inte missa en långfilm som heter IRL som kommer i början av nästa år. Den kommer bli väldigt bra, tror jag.